Tjurupa och välkommen till ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och att världen får till det ni mår helt enkelt. Ja, i dagens video så ska vi testa ett nytt godis. Det blir faktiskt att testa någon godispela med smak av grönbil och en rubi helt enkelt. De är hårda och det ska de också vara faktiskt. Så att, vilken ska vi först testa, en röd eller grön? Ta den gröna. Luktar som ingenting, som ingenting till öppen att testa. Smakar lite päron. Det kan vara päron, tror jag. Det är så den röda. Och hallon. Då ska vi betygsätta vilken lätt som är godast. Jag tycker faktiskt att hallonen här var faktiskt godast den här faktiskt. Det får en 10 av 10. Den här gröna. Kan jag ha en 6 och 10 helt enkelt faktiskt. Jag hoppas att ni gillar videon. Jag testar lite godisbilar. Så glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Tja tja.